Tjena! Björn och Johan här på Pölle Sport. Vi kommer köra en liten video här där vi kommer guida er i valet av underställ. Kanske det viktigaste plagget när man åker längdskidor. Så jag tänkte bolla över lite till dig Johan. Hur du klär dig och vad du anser om underställ när du tar ett skidpass. Ja precis, det är inte helt klockrent vad man ska ha på sig. Det är väldigt många som frågar vad vi använder och vad man bör använda. Men för min egen del så gillar jag att klä mig i tunna lager. Gärna flera då om man behöver stärka upp. Hellre det än tjocka underställ. Ja, det är väl lite enkelt förklarat helt enkelt. Mm. Ja, men det är helt rätt. Och det är väl många som väljer just tunnheten så sätt. Sen ska man ju veta det med ett underställ. Att man vill ju ha kroppen torr. Det är ju otroligt viktigt och det är det som ett underställ ska göra. Bomull exempelvis är ju ett absolut big problem kan man ju säga. Bomull har vi inte. Ni kan köpa det dyraste understället och så slänger ni på er något bomull under och då är hela funktionen förstörd. Så att big no-no på det. Underställen håller alltså kroppen torr och när ni åker skidor så har ni oftast något skalplagg över, eller tävlar man så vill man ju ha kyla, men du vill samtidigt transportera fukten bort från kroppen för att inte bli nedkyld då. Men vad väljer en vanlig motionär, Johan? Vad tycker vi, liksom, vad ska man gå på då? Om man åker skidor någon gång i veckan på en inte så fort. Vad tycker vi om det? Vad väljer man? Ja, vad väljer man? Jag skulle säga att idag här så har vi Fuseknit Comfort från Kraft. Som kanske är det mest multifunktionella understället som vi har. Passar 8, 9 av 10 som kommer in i den här butiken. Man kan ha det när man åker skidor, man kan ha det när man åker i backen, man kan ha det när man är ute med barnen. Man kan ha det till det mesta. Otroligt skönt. Väldigt prisvärt dessutom. För att, som jag sa innan, de flesta vill kanske ha två underställ. Ja. För att växla under träningarna. Fuseknit Comfort, mycket bra och mycket prisvärt. Det är ganska allround. Allround faktiskt. Ja. Finns i flera färger dessutom. Och som Johan så väldigt god passform får du med dem. Vi själva då, vi som tror att vi är lite snabba. Ja, precis. Vi kan ju ta Björn då som kanske tror att han är allra snabbast här på företaget. Det var länge sedan. Vad har du på dig när du åker? Nej, men jag, som sagt, man vill ju på något sätt försöka maxprestera när man åker skidor. Kanske inte på varenda pass, men när man ska tävla framför allt. Och då vill jag ju känna att det ska kännas tunt, tajt på kroppen och med bästa funktion då. Så vad jag väljer helt enkelt, det är ju Crafts Active Extreme 2.0 då. På grund av att den har, tycker jag, den bästa fukttransporteringen. Man väljer mesh detaljer där man svettas som allra mest då. Tycker jag fungerar riktigt, riktigt bra. Och det här är ju även landslagets val också. Så att, det har ju varit med länge. Men har utvecklats under årets gång då. Tunt och effektivt. Man skulle väl i princip kunna dra det så långt och säga som att alla vi på Pölle Sport som tror då att vi fortfarande kan åka lite. Eller vi som kanske bara kan åka. Vi använder nog det här som oftast. Så är det med det. Vi har ju lite andra alternativ med. Vi finns ju, Odlo är ju ett märke som har kommit ganska mycket också. Som växer på Pölle Sport kan man säga. Absolut. Och då skulle man väl kunna dra lite paralleller här. Vi pratade nyss Active Extreme här som är ganska dyrt ändå får man ju säga. Ja. Som nästan går på 1000-lappen för två delar. Vill man ha något liknande men till ett lite bättre pris så har vi Odlo Essentials i paket där man även får en boxer eller panty på köpet som är klart mer prisvärt. Det är ingen kanalstickning dock men ett funktionsställ som är för den som kanske är lite mer högintensiv i spåret. Mycket bra val det också. Vi får ju en hel del frågor även från er kunder när det är kallt exempelvis. Och finns det, har vi några plagg som löser det här lite mer då? Ja, det beror ju på hur man ska tänka. Ska man vara ute och ha en lite lugnare aktivitet? Många, både killar och tjejer som kanske mer tycker det är roligt att vara ute i spåret. Mm. Då kan man ju välja ett lite tjockare underställ i ull. Ullen har ju den fina egenskapen att den värmer även när den är fuktig. Och det är just det här från Caritro är oerhört populärt. Åkle heter sättet. Passar ju utmärkt till precis allt egentligen. Men kanske inte
om man ska vara snabbast i Vasaloppsspåret? Nej, det är som Johan säger, det värmer ju, men det transporterar inte bort fukten på samma sätt som de syntetiska underställen gör då. Är man då av de här som vill vara lite snabbare, så kanske man förstärker upp sitt redan tunna underställ med ytterligare en del, lika tunn men med ett vindskydd på. Och jag kan personligen säga att det är min absoluta favorit en lite kallare och blåsig dag. Och dra Active Extreme närmast kroppen och sen över ett ytterligare Active Extreme med vindskydd. Och då gärna också med kort ärm som finns. Då tycker jag att man klarar nästan alla väder, som åtminstone som man är ute och åker i. Ja. Och ni som väljer tävlingsdräkter exempelvis, som har lyckra material eller andra tunna ovindskyddade material, är ju det här ett klokt val att välja. Helt klart. Ja, du börjar det här med understället. Understället. Mm. Det första plagget. Första ja. Plagget. Ja. Ska jag dra det? Ja, gör det. Nej, men det är ju en någonting som varit med väldigt, väldigt länge. Vi kallar det för Gunde. Eller ja, Gunda. Ja. Det är alltså en vindskyddad kalsong eller trosa. Och det är ju för skydda det allra heligaste. Alltså inte ett par vanliga kalsonger. Det här ger ju bästa fukttransporteringen från start och hela vägen utåt sett på de plaggen man bygger. Och får vindskydd från början. Tar man här utanpå underställen eller tar man det under? Hur gör du, Johan? Ja, precis. Jag tar det. Jag tillhör ju då den nya generationen. Vi som är födda 1970 och senare, vi använder det här otroligt bra plagget som en kalsong, som en boxerkalsong, närmast kroppen. Så gör väl även du? Ja, absolut. Absolut. Jag vet att det finns personer som är födda tidigare. Vi har även någon här på filmen som envist hävdar att man drar den här över långkalsongen. Det får man välja precis som man vill själv. Absolut. Men jag skulle göra som du och jag, det vill säga att vi har den närmast. Absolut. Den här finns ju, nu säger vi kalsong, men den finns ju alltså för tjejer också, givetvis. Ja, men vi får väl säga så här, Johan, att ni får gå in och läsa lite mer på webben. Vi har ju ganska bra, mycket information man kommer åt på de här kläderna. Jag tänkte innan vi lägger av här nu, ska vi ge en kort genomgång bara snabbt? Kort summering helt enkelt, absolut. Ska vi börja på det här som passar alla då? Ja. Så var ju detta, vad då för någonting, Böna? Det är ju Fuse-nytt, ja. Comfort som det heter. Det är ju ett snyggt underställ, komfortabelt underställ. Ja. Passar åkare som inte åker så frenetiskt fort exempelvis. Men de allra flesta. De allra flesta, ja. De som vill ha ut och ha kul i spåret helt enkelt. Finns ju även i lite fler varianter på hals där. Det finns Zip och det finns även en Polo och så vidare. Ja. Väldigt prisvärt dessutom. Ja. Ska vi hoppa ullen till sist där och så kör vi det här då. Kan vi ta fram det där också på en gång? Ja. Det är ett tunnare ställ för lite mer högintensiv träning då. Och ja, vad var det för olika vi hade? Ja, vi har ju Craft Active Extreme 2.0. Mm. Även då som vindskyddad del i lite kallare förhållande eller ni som väljer att åka i tävlingsdräkt. Och vi jobbar ju då med Odlos Essentials som ja, ett prisvärt alternativ till Craft egentligen då. Där, som man även kan få paket med en boxerkalsong också då. Eller trosa. Och sist då, det otroligt populära ullunderstället från Caritrå. Ja. Finns ju fler färgställningar och hals än det här, men vad säger vi om ullen? Ja, varmt framförallt. Ni som hamnar lite stillastående ibland, så är det ju ingenting som slår det här i värme. Nej. Som sagt, det här var ju ett axplock av sortimentet. Kanske det som vi tycker allra bäst om. Men det finns ju otroligt mycket mer underställ, absolut, givetvis, som du hittar i vår webbshop. Mm. Ja, men lycka till i valet och lycka till resten av säsongen får vi säga. Absolut, ja. Det är väl det viktigaste. Ut och ha kul i spåret. Tjing tjong!